sidan om vad som väntar. Makakerna har nu fått sin tjocka vinterpäls. Och tur är det, för de goda tiderna är förbi. Vintern påverkar allt liv i skogen. De äldre makakerna har varit med förr, men årets ungar har mycket att lära om hur de ska klara vintern. Mörka och bitande kalla dagar ligger framför dem. I februari är allting täckt av snö. Vintern håller allt levande i ett hårt grepp. Det är 10 grader kallt och snöfallet bara fortsätter. Sibiriska vindar sveper in över Chimokita-halvön. Makakerna har ingenstans att dra sig undan vädrets makter. Bambupinnarna erbjuder inte mycket skydd. Nästan alla träd har fällt sina löv. Och det är svårt att få tag i något ätbart. Nu är makakerna inte kräsna. Det mesta duger som föda. Och grenarnas bark ger i alla fall lite näring. Ungen kämpar i snöstormen. Det gäller att hålla sig över svältgränsen om den ska överleva till våren. Långt ifrån alla unga makaker klarar den utmaningen. Men hittar den bara föda så är kylan inget större problem. Även ungen är väl påpälsad. Här på Chimokita-halvön har de japanska makakerna tjockare päls än på andra håll i landet. Men en tjock päls räcker inte. Aporna måste dessutom kunna ett antal knep för att överleva vintern. Ett sådant knep är att gå på två ben i snön. Eller att hålla balansen på tunna grenar. Aporna gör allt de kan för att undvika kontakt med snön. Deras kroppstemperatur sjunker snabbt om de pälslösa fötterna ska gå i snö. Det är särskilt viktigt för ungarna att hålla sig borta från den kalla marken. De måste klättra försiktigt på vintern för att inte halka eller tappa greppet i de snötäckta träden. Det är till och med svårt att bara sitta stilla. Det finns inget sätt att komma undan den ihållande snön och kylan.
När snöfallet blir tyngre sitter några makaker tillsammans och kurar ihop sig för att hålla värmen. Till och med att äta tär på krafterna. Snöfallet är obevekligt. Aporna försöker hålla sig blickstilla för att spara energi. Snön får den lilla gruppen att se ut som en enda kropp. När vinden ökar i styrka blir makakernas värld totalt vit. Det finns drygt 250 olika slags apor i världen. De flesta bor i tropiska eller subtropiska områden. De japanska makakernas förfäder levde också i tropikerna. Det kan verka underligt, men en viktig faktor som gjorde att de kunde slå sig ner här var faktiskt snön. Snöfallen i Japan är bland de tyngsta i världen. Det uppmätta rekordet är 2 meter på ett dygn. Snön är en livsviktig vattenkälla. I vissa delar av Japan är snön lika viktig som regnet. Det gäller särskilt vid Japanska sjöns kust och den nordliga regionen Tohoku. Efter istiden bidrog snön till att hålla liv i de små skogar som hade överlevt. Träden fick vatten tack vare snön. På så vis kunde de små skogar som fanns kvar efter istiden breda ut sig snabbt. Man tror att de första makakerna kom till Japan från Asien för över 400 000 år sedan. Och när de japanska skogarna växte, då växte också antalet makaker. Med snöns hjälp fortsatte skogarna att sprida sig över de japanska öarna. Och makakerna spred sig i takt med träden. Till slut nådde skogarna ända upp till landets nordligaste delar. Och makakerna följde efter. De anpassade sig till snö och is och utvecklades till en egen art. Men till slut kunde skogen inte komma längre, och inte aporna heller. Både skogarnas och makakernas utbredning hejdades av havet.